Hola, hola amigos, välkomna. Idag ska vi prata med den svenske frilansjournalisten Nima Darjamaji. Välkommen. Tack så mycket. Kan du tala ditt namn, efternamn bättre än jag? Darjamaj. Darjamaj. Det är en svensk namn. Mycket svensk namn. Gammal vikingaursprung. Nima, du ville bli illustratör. Men slutade som reklamdesigner. Och sen tröttnade på reklam. Varför? Det var någon period när jag satt på jobbet och jobbade över och hade makat här. Och liksom resultatet av all den här ansträngningen skulle bli någon utskick med reklam för finlandsbåtar. Och det kändes lite grann som att, lite så här, du vet, hur meningsfullt är det? Mm. Jag klankar inte på dem som jobbar med reklam, men för mig så funkar det inte. Nu skriver du på City of Aftonbladet eller bara på City? Jag började på City 2004, körde där 2 år, sen drog jag till Aftonbladet. Men sen kom jag tillbaks nu nyligen, början av 2009. Så jag skriver men inte på du har så mycket respons. Det är många som svarar och vill kommentera dina artiklar. Varför tror du det är så här? Jag tror inte folk kommenterar mig mer än andra, du vet, Gio och de där gubbarna. Mm. Men det är väl, alltså när man, jag har ju skrivit ganska mycket om religion och då, det rör upp känslor. Mm. Det skulle väl vara det, tror jag. Men du skriver också på en tidning som heter, eller magasin som heter Close Up. Där Precis. Finns propagand, gratis propagand till Close Up. Vad handlar om det här magasinet? Det är en hårdrockstidning. Faktiskt Skandinaviens största hårdrockstidning. Rock? Hårdrock. Hårdrock. Mycket hårdrock. Mm. Metal och sånt. Kanske du tycker rockmusik därför att rockmusik bara förbjuden i Iran? Jag gillar annat också. Jag gillar ju världsmusik och sånt där. Så jag är ganska blandad musiksmak. Men just hårdrock tycker jag väldigt mycket om. Det var ju förbjudet i Iran. Men det var all popmusik och rock var förbjudet. Varför då? Tror du att musiken är förbjudet? Du vet, det gamla musiken vanliga, det är omoraliskt, det förstör ungdomarna och sånt där. Och det har ju funnits inslag av det även i väst. Det har ju varit folk som har hamnat i rättegång och behövt försvara sin musik i USA på 80-talet var det någon känd rättegång. Så att det är det här gamla, du vet, moralpanik. Mm. Nima, du håller på att skriva en bok nu. Vad handlar om boken? Hedersproblematiken. Nej, igen, samma ämne. Eller ska vi sluta? Nej, men grejen är så här. Jag har också lite så här problem. Alltså det känns lite så här som ett blatt ämne, ärligt talat. Men samtidigt, det är ett reellt problem som existerar. Så det måste ju, man kan inte bara strunta i det. Men grejen att en kompis till mig som heter Emre är kurd, jobbar med de här frågorna. Han fick tag på alltså Fadimes pappa, Pelas far, Saras kusin. Så det var det som jag tyckte var intressant, att du vet, hålla mick framför dem och fråga dem, hur fan tänkte du? Och försöka förstå hur de... När boken kommer att publiceras? Ja, det är en väldigt bra fråga. Den borde väl ha varit klar nu. Så fort jag är härifrån så får jag återgå till det. Snart. Jag tror det kommer ut i sommar. Ja, så då kommer tillbaka och vi ska prata om boken också. Jag hoppas det. Okej. Okay. Nima, du ogillar TV, sport, kött, siffror och kyla. Kyla. Vad är dina åsikter om dagens TV till exempel? Jag tycker väldigt mycket, det är väldigt mycket skräpprogram. Ja, men du vet, vem vill dejta Linda Rosing, Bonde söker fru, allt det där. Jag försöker inte vara så här fin på något sätt, men tycker det är väldigt mycket som är bara jävligt ytligt och tråkigt. Mm. Du är stark och gillar sex and the city. Mm. Just det. Men varför? Jag har inget emot sex. Sex and the City. Ja. Du kan berätta varför den är så bra, kanske. Nej, egentligen jag måste säga att jag tycker inte om det. Men det är du som ska svara. Det är jag som frågar här. Nej, men det är... Ja. Nej, men jag tycker bara att när man kollar på programmet, jag bara sitter och suckar över hur... Jag tycker det är jättesvårt att förklara det faktiskt. De som ogillar den förstår varför. Lite så kan jag säga. Men den är mycket populär i Latinamerika också. Ja, det är möjligt. Ja. Jag har det som en test. Om jag dejtar en tjej, det här är faktiskt sant. Jag frågar henne, vad tycker du om Sex and the City? Om hon säger ja så frågar jag varför.
Om hon säger att ah, men man känner igen sig så mycket och identifierar sig med det, då är det kört. Då är det slut. Det är sant. Nina, du har Iran ursprung. Är ditt ursprung viktigt för dig? Ja och nej. För att, jag menar, ens ursprung är egentligen det minst intressanta med en. Jag är iranier för att en iransk man och en iransk kvinna hade lite kul tillsammans. Och så utkom jag. Det är verkligen ingen, inte min... jag har inte varit delaktig i det. Okay. För det viktiga är vad man gör med sitt liv. Jag kunde ha fött som japan eller vad 17 som helst. Men med det sagt så är det ju ändå så att jag är ju... alltså mitt iranska ursprung gör ju att jag är intresserad av landets kultur och liksom jag kan sakna vissa saker. Brukar du skriva om Iran? Ja. Men då. Fokuserar du på en speciell ämne eller? Nej, det är lite allmänt. Jag menar, å ena sidan så sker det mycket negativa saker som jag vill att folk ska vara medvetna om. Mm. Och du vet, brott mot mänskliga rättigheter och sånt där. Och samtidigt så finns det väldigt mycket positivt med det landet som jag vill också att folk ska veta om. Så att det inte bara blir... Berätta om någon positiv som finns, om du vill säga. Till exempel, jag menar, jag kan rekommendera var och en egentligen, oavsett hur intresserad man är av Mellanöstern och sånt där. Men vilken människa som helst att kolla in Hafez och Khayyam. Khayyam är ju ganska känd i väst, men Hafez är liksom... Mm. Han är typ gud. Och det är verkligen ytterst bra. Det är ju poeter då, så det är poesi. Men det är alltså den här meningen som finns i dem. Väldigt mycket klokheter som är bra för vem som helst att ta del av. Vilka reaktioner har du fått om dina artiklar om Iran till exempel? Iranerna blir ju jätteglada så fort det är någonting om det. I övrigt, det är väl folk, det beror ju helt på vad det är för ämne. Om det är något intressant så tycker folk att det är kul och intressant. Så det hänger ju på vad jag tar för ämne och hur jag presenterar det. Men folk brukar vara hyfsat intresserade. Liksom, att jaha, oj, är det så det funkar? Nima, jag har läst någonstans, i Iran finns 70 miljoner invånare. Det här är en fanatisk regim som har miljontal människor som hjärntvättad efter Khomeini revolution. Är det möjligt att hjärntvätta så många människor? Egentligen har de inte hjärntvättat, de måste snarare hjärnbesmutsats. Det hade varit bra om de hade tvättat deras hjärn. Men det är klart att det går. Jag menar, de har ju inte hjärntvättat alla, om vi säger så. Det är många som är emot regimen, men samtidigt, jag menar, växer man upp i en sån stängd regim och inte får resa ut hur som helst. Hade jag fötts 79 och bott kvar där. Jag menar, nu finns ju internet och satellit-tv och sånt där, så folk är absolut inte aningslösa. Men blir du matad med vissa värderingar så är det klart att det slinker in. Hur kan en person som du drabbas en som fanatisk regim? Jag menar, egentligen så innebär inte jag minsta fara för dem. Nej. Jag menar, jag sitter här och gapar ut mina åsikter i Sverige. Det innebär ju absolut ingen fara för dem. Nej. Så det är en väldigt bra fråga egentligen. Nima, är du invandrare på heltid här i Sverige? Absolut, 8-5 varje dag. Så jag är invandrare. Det är ganska kul för att, jag menar, folk anser ju en vara invandrare även idag. Jag var invandrare 87 när jag kom till Sverige. Sen dess har jag varit iranier-svensk. Vad är din relation till religion idag? Är du ateist? Faktiskt inte. Det är många som tror att jag är hårdnackad ateist. Jag är en sån här förvirrad person som ibland tror på Gud och ibland tycker att det är helt löjligt. Jag har inget emot andlighet. Det jag har problem med är religiösa dogmer. Och vissa regler som... Alltså, vad ska man säga? Bristen på logik ofta. Och vissa regler som egentligen inte är speciellt hälsosamma för människor. Det är väl egentligen det. Nima, du som är skribent, vilka ämnen prioriterar du? Jag försöker skriva blandat, men jag har ju noterat att jag fastnar på vissa ämnen. Och det till exempel? Det är religion och det är Iran och integration. Jag menar, jag försöker inte... Du vet, det är som klyscha att vara invandrare och skriva om typiska invandrarämnen. Men integrationen i Sverige ser ju ut på ett sätt så att ibland så måste man
återkomma till det ämnet. Ja, det är sant. Vad är journalister uppdrag, tror du? Om du frågar mig så skulle jag säga att föra fram folkets talan, så att säga. Att vara en megafon åt dem. Och om man skriver om sina egna åsikter, att helt enkelt vara ärlig, liksom säga det man tycker och ha argument för det. Lima, jag har valt vissa korta frågor, till exempel, vilken är det vackraste ordet du vet, till exempel? Det är en kul fråga faktiskt, för att det är många som säger, du vet, månstråle och midnattssol och sånt där. Men det är egentligen för att det betecknar något fint. Salmonella låter jättevackert, om man inte tänker på vad det... Ja, du har rätt. Jag hade inte tänkt på det. Hola, salmonella. Så, jag gillar ord som... Lucifer tycker jag är ett väldigt fint namn egentligen, ljusbringaren till exempel. Men jag gillar sådana här ord som betecknar någonting som, de betecknar något speciellt. Mm. Så här, penumbra. Penumbra? Det är ju latin för halvskugga. Ja, det är liksom yttre delen av skuggan. Och det är en smal knäpp grej att det finns ett ord för det. Penumbra, det är ett fint ord egentligen. Vilken är din favorit? Är svärord? Det är det här gamla vanliga fan, skit. Har du någon förebild eller? Inom arbetet till exempel, politiker, författare, någon person som du respekterar mest? Ja, det finns ju många egentligen. Gandhi är en sån här tråkig standardsvar. Men inte som journalist så, det finns jättemånga som är duktiga, men jag har ingen sån här husgud så. Däremot, jag hoppas att jag uttalar hans namn rätt, Maciej Zaremba, ursprungligen från Polen. Han skrev en jättebra artikelserie i DN ganska nyligen. Och det tyckte från jag var, Polen, skrev ja, i DN. Och det tyckte jag var rasande bra faktiskt. Han har varit också här. Ja, kul. Honom skulle jag vilja... Vilka utopier har fascinerat dig mest? Utopier? Jag tror jag är tillräckligt gammal för att inte tro på utopier. Ja, men just det här, men du måste ha några utopier, någonting som du drömmer att skulle hända. Jag tror inte det går att få det här perfekta samhället. Du vet. Men att jag tycker vi har lyckats ganska bra som det är nu, att folk får säga sina åsikter och att det finns liksom regler som respekterar mänskliga rättigheter. Det är klart att mycket kan förbättras, men det är ganska bra. Jag menar, Sverige är ett väldigt bra land om du jämför med resten av världen. Ja, det är sant. Vad står du ideologiskt mässigt? Det här frågan tycker jag om. Jag var röd vänster. Röd vänster? Extrem, mitten? Inte extrem, men jag har alltid gillat det här solidariteten inom vänstern. Men på sistone så har jag blivit ganska besviken på vänstern. Så jag vet inte, jag är en sån här ofärgad mitt i... just nu. Men vilka ska ha den ekonomiska makten? Folket eller kapitalisterna? Inte kapitalisterna i alla fall. Vi ser ju hur det går nu. Med den här ekonomiska krisen. Så bra koll hade de. Men det är så här att folk ska ha den ekonomiska makten eller kapitalisterna. Betyder, det finns inte någonting emellan. Ja, men bra, exakt. Att, jag menar, jag är värdelös på ekonomi, så att det finns klokare människor på just den fronten. Men som du sa, det måste ju finnas någon mellanläge där det inte är extremt si eller så, liksom svart eller vitt. Vågar du tro på en demokratisk utveckling i Mellanöstern till exempel? Ja, det är ditt ämne. Nej, alltså det är jättebra fråga, det är därför jag suckar, för att det är så svårt att... Jag vill tro, alltså jag är optimistisk, jag tror att det går. Men jag vet inte fan om det kommer att gå. För att du har ena sidan Iran och Syrien som håller på och rotar och liksom du har en negativ utveckling där. Samtidigt så har du USA som vägrar trycka på Israel när det ibland skulle behövas. Så du har de här starka krafterna som inte är riktade mot en positiv punkt. Annars så är det klart att det går. Men jag är ganska pessimistisk just nu. Jag menar, se på Iran. Folk när de drog från Iran så sa de att men vi är tillbaka om 5 år. Och i år så är det 30-årsjubileum. Och så
jag menar, jag är helt inställd på att begravas här, om vi säger så. Men kanske det ska hända så. Kanske det kommer att hända så. Man vet inte, men Berlinmuren följer ju. Men vad tror du om Irans framtid som sekulär demokratisk stat? Kan du förklara? Jag tror vi har absolut möjlig. Alltså det finns jättemånga duktiga, smarta ungdomar i Iran. Det finns väldigt mycket positiva, aktiva krafter. Men samtidigt, vad ska de göra? Liksom, om du öppnar käften så hänger de dig. Mm. Så jag tror på potentialen. Att Iran skulle kunna bli ett bra land. Men om det kommer att bli det. Om du kommer att få chansen att bli det. Det hänger ju på även på omgivande länder. Jag menar, Sverige för den delen. Sverige, USA, vad Europa och väst gör också. För att påverka åt det hållet. Vi ska gå igenom några artiklar som finns på City eller gamla som finns på Aftonbladet. Så torkar du dig bäst, Yelen Khomeini. Precis. Varför skrev du artikel? Är detta sant eller har du bara hittat på? Nej, det är absolut sant. Fan, jag skulle tagit med den boken. Det finns en bok som heter Tozihol Masael som betyder problemförklaringar. Och där står det väldigt sjuka saker. Skrivna av Khomeini. Jag kan dra ett exempel för dig. Ja. Så förstår du nivån på saker och ting. Just det här exemplet är förmodligen inte sant. För jag har inte lyckats hitta det någonstans. Men det går ut på att om du sover på övervåningen. Din moster sover på undervåningen. Och så blir det en jordbävning. Våningen där du är kollapsar. Och du hamnar i din mosters säng. Om du då drabbas av begär till din moster. Och det händer lite roliga saker. Har du begått en synd eller är det förlåtligt? Det är den nivån vi befinner oss på. Oj, oj, oj. Just den är, tror jag, påhittat skämt. Men det ser lite grann om var nivån ligger. Men i alla fall, det var många som svarade på den här artikeln. Ja, många. Men det var ju så bizarrt. Boken är tragikomisk läsning. Där allt från toa, besök till sexuella relationer berörs. Också sexuella relationer. Mm. Väldigt. Det är det som är det roliga. Här har du en så kallad andlig man och det mesta handlar om kiss och bajs. Väldigt mycket handlar om. Och det roliga är att trots all den här fixeringen vid renhet så nämner han tvål i liksom två ställen. Och då är det hur tvålen ska rengöras. Mm. Han säger ingenting om att koka, du vet, koka vatten och desinficera och sånt där, jodlösning. Inget sånt. Mm. Det går att skaffa en sån bok idag, eller? Jag har mitt ex som jag fick, liksom, som jag skaffade i Iran, men jag tror det går att köpa från Amazon. Det är bara att googla på det, jag tror att det går. Men du kan ladda upp på internet själv, eller? Ja, men då måste jag översätta resten. Skanna liksom alla sidorna. Det finns en artikel som jag är intresserad att prata med dig. Ingen talar om Gud när det går illa. Kan du prata lite om den artikeln? Ett exempel som jag nämnde i den boken, det var ju när påve Johannes Paulus på 80-talet utsattes för ett mordförsök. Han fick några kulor i sig. Och då sa han att det berodde på vår fru Fatima. Mm. Eller Fatima. En av jungfru Marias uppenbarelse. Mm. Och det är ju så kul för att han anser att det är hennes hand som styrde den här kulan så att den inte skulle döda honom. Sen de här läkarna som satt och opererade honom i 6-7 timmar, deras händer nämnde han inte. Och om Lady Fatima var så himla mäktig kunde hon liksom inte styra av så att de där kularna skulle missa honom överhuvudtaget. Det är en sån här typisk... Du vet, när man funderar över det så märker man hur ologiskt det är. Det var också apropå den nedlandade flygplan i just det. Ja, men det är det här att när någonting går bra så tackar man Gud för att det gick bra. Vilket innebär att man alltså tror att Gud hade en möjlighet att påverka utgången. Mm. Och i så fall så måste ju detsamma gälla när det går åt helvete och planet kraschar och en massa människor dör. Mm. Då borde man egentligen också, men då pratar man inte så mycket om Gud. Men det är ganska logiskt det som du pratar om, men om man är ateist och tror inte på Gud, det är därför kanske man tänker så. Men jag är inte ateist. Alltså jag har mina dagar, men jag har absolut inga problem med själva Guds tron. Mm. Men om du säger att Gud är allsmäktig, då innebär det att ingenting som sker är utanför hans kontroll. Jag säger inte att han gör det direkt, men han tillåter det i alla fall att hända.
Om det inte är så, då är han ju inte längre allsmäktig. Alltså, ja. Det är det som är, så det är det här att jag ser ju inte det. Det är ju de som ser det. Och om de säger A så innebär ju B. Och då, det finns många grejer som inte håller ihop. Som inte... Ja, det är sant. Vi reder ut lögnen en gång för alla, heter en annan artikel. Vad menar du när du skriver mitt lands största problem är den föråldrade religion? Finns någon modern religion? Det finns faktiskt en religion som jag tycker är helt okej. Okay. Det finns ett par. Det finns en religion som kommer från Iran. Från 1800-talet. Jag tillhör inte den, så det här är ingen reklam. Men Baha'i heter den. Och de killarna, eller den gubben, han gjorde liksom inte misstaget som kristendomen till exempel gjorde, med att man hade som problem med vetenskap och att få det att gå ihop med Guds vilja. Utan han sa det liksom redan då, att det finns ingen konfrontation mellan vår tro och vetenskap. Om vetenskapen ser någonting, ja men då är det så. Bara det är ju en grej som underlättar enormt mycket. Mm. Han började snacka om enhet bland folk, vilket var ändå ganska modern sak att säga på 1800-talet. Jag säger inte att den religionen är perfekt, men jag menar, det finns ju de som är lite, inte ställer till så mycket problem. Men varför du skriver inte om det som du pratar nu? Jag ska göra det. Jag kommer att göra det. Mohamed Omar, det är en författare, du bråkar ganska mycket med honom, skrev på Svenska Dagbladet att Irans president hade inte sagt upplåna Israel från kartan. Det var en felaktig översättning. Han sa egentligen något annat. Mm. Vad sa han egentligen? Det finns vissa människor som av sin avsky för USA börjar flötta lite för mycket och försvara Iran för mycket. Jag har inga problem med att man försvarar Iran, men liksom att man får inte blanda ihop Iran, iranska folk och iranska regimen. Det där är en så här klassiker som folk har sagt, att det är judarna eller Israel som har, det är en så här lögn som Israel har spridit för att överdriva sitt behov av skydd mot Iran. Att de säger att Israel måste försvinna från kartan. Grejen var att jag har en hel artikel om det där på min blogg där jag förklarade i detalj. Men ursprunget för den här översättningen var faktiskt inte Israel eller Memri som det här medieinstitutet heter. Utan det var faktiskt iranska nyhetsbyråer som själva sa det och som upprepade det senare också. Mm. Så bara en sån sak att det var de själva har översatt det till. Mm. Så gör inte det till någon så här israelisk propaganda. Nej. Irans största problem är inte Israel. Israel och Iran har aldrig haft något problem med varandra. Det var länder som hade bra relationer ända tills mullorna började hetsa. Liksom. Även historiskt, jag menar, perser var de som befriade Babylons judar, vilket israelerna minns än idag och iranerna minns än idag. Det har aldrig varit någon konflikt mellan oss på något sätt. En annan artikel, är svarta liv 30 gånger mindre värt? Det sitter som skrivet på bloggportalen kinuf.se, jätteintressant den portalen. Finns det 4850 inlägg om Gaza, bara 163 inlägg om Kongo. Precis. Vad ville du genomföra med den här artikeln? Det jag inte ville utföra med den var, alltså jag var inte ute efter att förminska liksom Gaza-konflikten eller engagemanget för den. Och jag menar inte heller att jag menar, det är klart att man kan engagera sig i Gaza och Sudan till exempel. Men det jag menar var att det var en sån enorm jättefokus på Gaza där i början av året. Och det blev så överdrivet. Och som sagt, inte för att förminska det, men jag menar, här har du 400 människor som har dött och det är jättetragiskt, absolut. Men det dör enorma mängder i något afrikanskt land och det är bara liksom... Rwanda till exempel. Ja, jag menar, det är klart, det skrevs ju om det, men det är liksom det är först efteråt som det kommer och jag såg inte samma enorma passion och engagemang för de konflikterna. Det är för att liksom, när det handlar om USA, när USA och Israel är inblandade, då bubblar liksom passionen plötsligt på ett annat sätt. Tack så mycket, Nima. Tack, och du är välkommen när boken är slut. Jag tackar dig därför att du ville vara i det här programmet som heter Hola Amigos. Och jag tackar
alla som tittar på det här programmet också titta på hemsida. Det hemsida heter www.kanal20.se. Ni också kan titta på våra program via Boxer och där finns filmer, serier från Latinamerika. Så fortsätt att titta på Kanal 20. Ciao amigos, pues bro.